Om du skulle ta och lämna den där sköna soffhörnan bara för en liten stund. Eftersom du ser på tv så har du naturligtvis åsikter om programmen. Men håll inte tyst med vad du tycker utan hör av dig. Det är inte synpunkter på organisation, ekonomi och sånt som vi behöver. Nej, det är konstruktiv kritik på tv-program. Och ett program i taget. Tycker om tv-automaterna? Vänta på dig.